Hejsan, kul att ni kikade in. Idag tänkte jag att vi skulle kika lite närmare på Sawyer Mini Water Filter Systems. Den här fick jag hem ganska nyligen faktiskt. Och jag har inte använt den än, ska jag säga. Ja, inte mer än att jag har provat den lite med vanligt kranvatten kan man säga då. Och det här är då ett vattenfilter helt enkelt. Som är väldigt lämplig för backpacking och vildmarksäventyret, camping, allt sådant då. Och det huvudsakliga användningsområdet ska jag säga, det är ju att man då slipper att koka sitt vatten helt enkelt. Utan man kan då använda det här filtret och ta vatten direkt från källan då. Sjön, vattendraget, det som står till buds så att säga då. Och det här filtret då innehåller ju då en filterteknologi som tar bort alla typer av bakterier kan man säga då. Det kan vara allt från salmonella, E. coli, sådant som kan då finnas i vatten helt enkelt som gör att vi blir magsjuka helt enkelt då. Det här filtret tar inte bort kemikalier, kemiska föroreningar ska jag säga. Och det tar inte heller bort virus från vatten. Men det där med virus är ju å andra sidan ingen fråga för Sverige egentligen, utan det är andra länder som kan ha sådana typer av problem med vattnet så att säga. Men som regel ingen fråga för norra Europa där Sverige ligger så att säga. Och det här är ju ett väldigt litet och nätt filter faktiskt. Som är själva så det är otroligt litet och nätt. Och det här är ju ny filterteknologi de använder då, och den har en kapacitet på 100 000 gallon då. Och det är ju, man kan runda av det till 1 miljon liter så att säga. Och det här är ett litet mindre filter då från Sawyer då. De har ju andra typer av filter också med samma filterteknologi ska jag säga då. Fast de är större kan man säga då. Typ Sawyer Squeeze finns det en produkt som heter. Där använder de också den här filterteknologin precis som i den här. Det är ett väsentligt större filter ska jag säga. I min egen bok kan jag säga det här är ju en kapacitet på 100 000 gallon då. De andra filterna har faktiskt en kapacitet på 1 miljon gallon. Men i min bok är det mest av akademisk betydelse kan man säga alltså. Rätt och slätt. För båda filtren har så pass hög kapacitet så att det blir mer en siffra på pappret så att säga. Det kommer att hända andra saker med det här filtret under resans gång. Det är min erfarenhet så att säga. Det händer saker, det kan gå sönder. Ni vet hur det kan vara. Och hur använder man det här då? Ja, det ska jag visa. Vi kan väl börja med att titta på ett par bilder där jag tyckte var väldigt visande faktiskt. Jag ska se om jag får upp den här förpackningen. Om ni kan se det där så illustrerar det ganska väl hur man använder filtret faktiskt. För att gå in närmare på det. Dels kan man ju då använda det här strået helt enkelt. Så här. Och då ska vi se. Så här måste det ju rimligen bli. Så blir det. Och så dricker man helt enkelt direkt ur källan alltså. Sjön, vattendraget. Eller vad det nu är för någonting där man har hittat vatten då. Ett annat alternativ, och det tycker jag är väldigt finurligt med den här faktiskt. Det är att själva gängningen på den här, den passar till de här vanliga petflaskorna. Så då kan man då dra ner flaskan i sjön eller vad det nu är någonstans, vattendraget. Man gängar på den här så och dricker. Flödet genom det här filtret det går otroligt fort kan jag säga. Det går inte tungt på något vis att dricka alltså. Ni kan ju se själva här. Det går väldigt fort faktiskt. Gör det. Och återigen, det här är ju en ganska ny teknologi som har kommit fram
i filtervärlden, om jag säger så. Och det är ju då att de använder en teknologi då som egentligen är en avknoppning från medicinsk analysteknik, kan man säga, när man renar blod och sånt där. Och själva filtret då, det består ju av mikroskopiska tuber, kan man säga, tredimensionella då. Där vattnet tränger in i de här små mikroskopiska tuberna då, och upp genom filtermembranet, så att säga då. Det är tuben som är själva filtermembranet, ska jag säga då. Och det här filtret är då absolut i den meningen att det endast släpper igenom partiklar som är högst 0,1 mikron, kan man säga. 0,1 mikron. Och 1 mikron, kan jag säga, det är 1/1000 millimeter. Och det här är 0,1 mikron. Så det är väldigt små partiklar det handlar om där. Alltså. Jag kan som en jämförelse säga att vanlig tobaksrök innehåller partiklar som är på 0,5 mikron. Som ett exempel. Det är väldigt små partiklar faktiskt. Ja, för övrigt då, alltså, själv undviker jag då när jag är ute med det här. Och man behöver ju inte gå fram till något surhål som är alldeles tefärgat av humus och sådana där andra trevligheter alltså. För då slaggar det här igen ganska fort, kan jag säga. Och det är inte heller avsett för saltvatten eller någonting sånt där faktiskt. Utan vanligt sötvatten, rätt och slätt. Från sjön, vattendraget. Andra ställen man kan undvika att ta vatten från, det är ju dikesrenen efter starkt trafikerade vägar till exempel. Det är ju klart olämpligt alltså. Innehåller en mängd olika föroreningar, gummirester från bildäck, kemiska föroreningar från olja, bensin, bilvårdsprodukter, allt möjligt. Så det kan man också undvika, tycker jag. Kan verka självklart, men ändå värt att nämnas, tycker jag. Och den här tar ju bort då bakterier, som jag sa då. Det står så här 99,99999% av alla bakterier från salmonella, kolera, E. coli och Cryptosporidium och andra saker då, så att säga. Och den här har jag som sagt var inte testat än ute i fält, men det kommer jag göra inom kort, kan jag säga. Absolut. Och jag upplever också att själva filtret där av kvaliteten känns helt okej, kan jag säga. Sen är det sån här squeezeflaska till då, som man kanske såg på de där bilderna då. Så man, den här doppar man helt enkelt ner i sjön och fyller med vatten då till exempel. Och så gängar man på den här och så dricker man då. Alternativt att man har en större behållare med vatten, så kan man ju fylla upp den och tappa flera gånger, så att säga. Så det är ganska flexibelt, tycker jag, på det viset. Sen är det så att det här systemet, det har även en backspolningsfunktion då, som man kan använda. Det här filtret kommer förr eller senare att täppas igen. Och när flödet börjar gå tungt, funktionen börjar gå dåligt, kan man säga. Då backspolar man det här filtret med hjälp av den här som följer då med kittet, så att säga. Den här fyller man då med vatten. Och så blåser, det står ju en pil här, flow, och då blåser man ju helt enkelt åt motsatt håll helt enkelt, så man backspolar filtret. Rätt och slätt. Faktiskt. Och det gör man ju, det finns ju ingen tidsmässig siffra, så att säga, när man ska göra det, utan det gör man när filtrets funktion så säger, så att säga. Det är lite självreglerande. Man märker att det börjar gå tungt helt enkelt och få vatten igenom filtret. Och då backspolar man filtret några gånger med den här och pressar på då med vatten från motsatt håll. Och då får man då bort all smuts som har fastnat i själva filtermembranet helt enkelt. Det här var ju bara en kortare presentation av det här filtret då. Jag kommer återkomma till det här sen när jag har använt det lite ute till fält då. Och testat det lite och så. Ska bli kul faktiskt.
Återigen, väldigt lätt och nätt. Tar ju nästan ingen plats alls där, kan jag säga. Så, ja. Jag återkommer om detta inom, någon vecka eller 2 eller så. När jag har provat det lite närmare. Vi får säga så länge. Med det får jag tacka för att ni tog del av den här lilla filmen. Fler filmer kommer. Ha det så bra. Hej så länge.